37 och 80. Nästa startande är Petra Strand i Stabekon Vera. Nummer 29 och 25 gör sig beredda. Nej, det gör jag inte. Jag säger bara samma. Vad är den snabbaste hunden på din på? Jag vet inte. Det är 50 000. Ja. Nummer 13 kommer att starta sist i den här klassen. Jag satsar på 47,5. Vera som kör färdigt den här banan blev tyvärr diskad. Nästa startande är nummer 29. En ändring. Nummer 29 alltså. Lovisa Hill.